Med start i september kommer tre nya barn- och ungdomscoacher att besynliga Köping. Uppdraget är att bygga förtroende och skapa relationer med ungdomarna och vara en länk mellan ungdomarna och deras familjer, men även med förvaltningar, organisationer, föreningar och myndigheter. De tre coacherna har alla olika erfarenheter och kompetenser, men blir tillsammans och under ledning av fritidsledare Victor Perez en förhoppningsvis väl fungerande grupp. De har olika bakgrund och olika utbildningar. Jag kan säga att vi har anställt en folkhälsovetare, en socionom och en kriminolog. Och alla har erfarenhet med att jobba med ungdomar genom sina tidigare jobb och genom föreningslivet då.